Ja, då ska vi prata lite grann här om det här med Principal Agent-teori och så vidare. Ett sätt att förstå detta är att man tänker sig en organisationsstruktur så här. Ja, organisationer är ju nästan alltid hierarkier på något sätt, men om vi tänker oss en förenklad, mycket hierarkisk organisation här, i varje fall med ett antal nivåer, och så skulle vi kunna tänka oss att här uppe finns det en styrelse. Och då kan man se detta som ett antal olika relationer. Så styrelsen här som då består av ett antal människor, men låt oss för enkelhetens skull säga att där har vi en ordförande och sen har vi en tillsatt vd här, men det skulle lika gärna kunna vara en nämnd och en förvaltningschef. Nästa nivå så kanske då vdn här har något affärsområdesansvarig där, som i sin tur har någon avdelningsansvarig där och en enhetsansvarig här. Och då skulle man kunna se detta som ett antal relationer där alltså styrelsen då vill påverka vdn så att vdn gör det styrelsen uppdrar till vdn att göra. Vdn vill sedan i nästa steg påverka sina affärsområdesansvariga så de gör och så vidare och så vidare. Vi kommer då få ett antal relationer här skulle man kunna säga. Där vi har en uppdragsgivare och en uppdragstagare. Och då brukar man kalla de här, och det är det som också är namngivet den här teorin kan man säga då, att vi kallar uppdragsgivaren för principal och mottagaren här då av uppdraget för agent. Men som vi ser här nu då så kommer ju ner i en hierarki här då att agenten här som är agent visavi styrelsen också vara en principal i sin relation med sina agenter då. Så då blir det en agent där som är affärsområdesansvarig och sen i sin tur är en principal då och så vidare här egentligen då ner i hierarkin. Och då kommer vi få ett antal så kallade Principal Agent-relationer här då. Så att många i en organisation sitter alltså då ska man kunna säga på två stolar. Både i att vara principaler och att vara agenter. Ja, och då kommer vi till styrning här då när det gäller då. Principalen vill ju styra agenten att agera på ett visst sätt. Och den agenten vill sedan styra sina agenter att agera på ett visst sätt. Och så hela vägen ner här. Och då kan man ha lite olika utgångspunkter. Och tar vi då den så kallade Principal Agent-teorin här som jag då har ritat upp då utgår de från vissa saker då. Och det de utgår från då, det är det man skulle kunna säga någon slags rationell skola. Och den rationella skolan skulle då kunna sägas vara att människor här vill alltid sitt eget bästa. Så befinner du dig någonstans i den här hierarkin så vill du alltid maximera din egen nytta. Och då skulle man ju kunna säga här egentligen att i de här relationerna då så har styrelsen då ett visst uppdrag här. Eller de vill lämna ut ett visst uppdrag. De äger kan man säga till exempel då företaget här och vill då förstås att deras agent vdn ska göra så att deras investering blir så bra som möjligt. Men om vi nu tänker oss då att vdn är egentligen vill sko sig så mycket som möjligt själv då, alltså det är egenintresset som styr. Då kommer ju principalen få ett problem med sin agent här och det gäller det att på något sätt styra agenten så att agenten gör det som principalen vill. Och därifrån kommer då mycket av de här diskussionerna då att man principiellt brukar säga att man har två sätt att styra då. Där det ena sättet att styra skulle man kunna säga då är att vi belönar. Så vi använder belöning då. Så en belöning för att om agenten agerar på ett visst sätt så kommer agenten få en belöning. Det andra sättet, eller det parallella sättet då, det är ju att vi jobbar med kontroll då. Så vi kontrollerar att agenten sköter sig skulle man kunna säga. För lite grann så som man säger, grunden här egentligen, vi pratar ibland så här om teori X och teori Y, så att här skulle liksom kunna ligga närmare teori X då, att människan är slö och bara tänker sitt egen intresse då. Så vi måste belöna och kontrollera, ofta i en kombination då. Så det är logiken bakom Principal Agent här egentligen, så att man måste använda styrsystemen för att då påverka den. Och då kan man säga att man pratar i en sån här sammanhang då att vi har målinkongruens heter detta då. Så vi har olika mål då i den här hierarkin. Och principalen vill försöka skapa ett delat mål med sin agent. Och hur gör man det då? Jo, man belönar alternativt då kombinerar en belöning med kontroll skulle man kunna säga.
Och logiken är också så här att det finns en inbyggd problematik här, och det är ju då förstås att agenten nästan alltid har mer kunskap än principalen om hur man kan optimera verksamheten. Så styrelsen har en viss inblick förstås, och de vet vad de vill övergripande, men agenten känner till företaget lite bättre. Affärsområdesansvarig känner till affärsområdet lite bättre, och hela vägen ner då i hierarkierna. Så man brukar prata om att vi har också en informationsasymmetri då. Och det är klart att styr vi inte agenten så kommer agenten utnyttja sitt informationsövertag och då maximera sin egen nytta. Detta är det som är den bakomliggande antaganden i Principal Agent-teorin då, alltså den här slöa, man nu ska använda det lite krassa ordet egentligen då, slöa, egenmaximerande personer. Men man brukar också säga att en alternativ teori då, det är att människor i en organisation är vad man kan kalla då för stewards då. Och stewards då, det bygger liksom på en helt annan teori då. Det vill säga att människan behöver inte vara egenmaximerande och ska tänka egen nytta hela tiden. Utan det kan vara så att den här personen i en organisation visst vill organisationens bästa utan att man kontrollerar eller belönar. Man är ändå intresserad av att delta i företagets utveckling och sådana saker. Och då brukar man kalla den teorin kallas då för stewardship då. Stewardship-teorin. Och vilar egentligen då, skulle man kunna säga lite grann då, det som man pratar om teori Y då. Alltså vi har att du kan känna en tillfredsställelse av att bara göra ett bra jobb och att få uppskattning i företaget då. Men du behöver inte bli kontrollerad eller belönad då. Och då skulle man kunna säga att vi har två olika teorier där. Vi ska tänka att man kan agera som steward i företaget då, alternativt att man agerar som agent då. Och det är ju den problematiken som kan finnas här då, att människor kanske är olika då. Att i organisationer så har vi både att göra med sådana som beter sig som agenter, men vi kan också ha organisationer där människor är stewards eller en kombination. Och då är det ju svårt när man då designar ett styrsystem om det ska liksom mer betona att det är agenter vi har att göra med, eller att det ska betona att vi har med stewards att göra med. Där slutar vi nog, tror jag, del 1 på det här.